Du lyssnar på Salva i P3, det vet du säkert redan. Nu har jag fått besök här i studion utav Harald, välkommen. Okej. Stefan, ja. Jag har fått igenom ett programförslag. Grattis. Mm. Där du är programledare. Okej, vad är du då? Jag är ännu mer programledare. Jag förstår. Programmet heter Klubb Goa Gubbar. Klubb Goa Gubbar, okej. Och vi befinner oss på Sveriges framsida. Ja. Rikets andra stad, just det. Göteborg. Okej. Medverkar, gör några goa gubbar. Mm-hmm. Och ska tävla i olika grenar. Som till exempel driva en krog. Och sätta upp en skojshow. Mm. Varje vecka kommer någon att röstas ut. Då. Och då får han ta vagnen hem. Okej. De medverkande är Glenn Hussein, före detta fotbollsproffs, numera programledare på Sport-TV. Nej, jag brukar vara med det här. Jag tror att jag ska kunna vinna. Jag är ganska stark och så i kroppen. Jag har bra social kompetens. Jag tror att jag kommer säkert gå ut på det jävla bra. Så kan funka det säkert bra. Det är kul att vara med på lite andra. Jag har en jävla god gubbe. Så fixar jag detta. Karl-Einar Häckner, trollkarl och illusionist, och artist och poet, Berlin. Jag har alltid önskat att vara med ändå också. Fast jag tycker inte om det. Men det är alltid kul. Men det skulle vara kul att vara med. För så ska man se om man kan vinna. Jag kanske kan lura i mina illusioner lite grann. Jag vet att jag vill vara god. Jag vill inte rösta ut någon för att de är elaka. För det tycker inte jag att man ska vara. För man ska vara snäll. Fast jag hoppas att jag vinner. Fast det är klart, det vet man inte om man gör. Men det skulle vara kul i alla fall. Eller ja, fast det är skoj. Lasse Kroner, programledare, underhållare med mera. Jag fattar inte någonting. Ska jag gå med en dokusåpa? Hela gud, hon fattar på vilka av den också. Lasse Brandeby, komiker, skådespelare, Kurt Olsson med mera. Nej men, dokusåpa. Jag tycker inte om dokusåpa. Men de andra gubbar som jag känner, Harald, jag fattar inte så. Jag är så jävla dumt alltså. Vad med en dokusåpa? Så jävla dumt. Jag fattar inte så jävla frånligt. Per Oskarsson, skådespelare, pensionär, allmänt snurrig. Jag tycker inte om det egentligen, men jag får bli tillfrågad av Harald. Ganska snäll kille, alltså. Det kommer att rösta ut. Kanske kan komma till rätta med min erfarenhet och min goda kontroll över allt jag säger. Så det kanske kan bli säkert jättebra. Jag har ju spelat teater mycket. Det gäller att spela teater mot de andra så att de förstår att man kanske lurar dem. Så kan man vinna på det viset. Men många som inte förstår. Och det hoppas jag ska gå ganska bra. Kim Källström, mogen kille med barnröst, spelar fotboll i Rennes i Frankrike. Ja, jag tycker det är kul. Ja, jag har inte så stor erfarenhet av dokusåpor. För jag har ju spelat fotboll i Frankrike, men det är klart att det finns ju där nere också naturligtvis olika. Men man ser ju inte så mycket på det, men jag hoppas med min ungdomlighet och min styrka då, att jag ska kunna ta de andra på grund av att jag är starkare och så. Och Glenn har ju inte så bra bollkänsla, bättre på huvudet än jag kanske, men på huvudet, alltså inte i huvudet. Klubb Goa Gubbar, okej. Glenn Hussein. Nej, jag vet inte. Jag heter Glenn Hussein, jag är 46 år. Jag tänkte bara göra lite goda, en praktiker jokes. Klippa sönder Karolinas kalsonger, vet du, fylla vatten i Kronis gympar. Ja, men det är kul att lägga det. När jag gör fysiken, jag har lite rätt som att jag har talat och alla förstår. Det är viktigt att jag pratar. Karl-Einar Häckner. Hej, jag heter Karl-Einar. Rösta inte ut mig, för jag kan bidra med mycket. Jag kan sätta upp en trollerishow med skaldjur. Jag ska trolla bort krabbor och räkor. Eller fast, eller ja, jag tror inte krabborna. Vi tar bort skalet så att man kan äta dem lättare. Och så kan säkert många tycka det är gott. Och då får jag vara kvar längre. För att det är viktigt att skapa god stämning med de andra. Eller ja. Lasse Kroner. Hallå eller? Det är Lasse Kroner. Rösta inte ut mig. Jag kan sjunga några goda låtar. Jag kan rösta precis en arsch och jang. Utan jang och stil. Alltså Crosby och Nash utan stil och jang. Strids och land.
Lasse Brandeby. Nej, inte Lasse Brandeby. Det skulle jävla kul med mig som Harald så dokusoppa så Göteborg och jag goda gubbar. Jag har fräckt namn så jävla fräckt så. Namn jag vill inte bli hemskickad. Jag kan stå i baren och blanda drinkar som guttarna så säger så. Hej, du tar lite sprit så här och så slår man i det och så dricker man på detta viset. Så tycker du att jag kan bli jättebra så. Har du röstat på mig så? Eller du kan rösta ut mig så? Eller jo. Per Oskarsson. Jag heter Per och jag är 78 år. Jag är ålderman i det här sammanhanget. Jag vill absolut inte på några som helst sätt bli utröstad. Det vill jag absolut inte, absolut inte. Därför jag kan bibla med lite rutin, med lite soppteater. Alltså. Jag har spelat Hemsöborna, farfar i Nudodalen och morfar. Jag kommer inte så vidare ihåg. Så rösta på mig, eller inte ut mig, alltså. Rösta kvar mig. Eller man nu röstar, jag vet inte om man röstar. Kim Källström. Hej, jag heter Kim Källström. Jag är ganska mogen. Och jag tycker att det är kul att vara med i den här dokusoppan. Det är lite omväxling att spela fotboll och komma hem och med. Jag tar mina semesterdagar till att göra detta på då. Så kan jag åka hem till Partille och hälsa på också lite. Okej, Stefan. Okej. Det var de medverkande. Herregud. Nästa vecka kommer Jill Jonsson. Jaha. Och sjunger något från senaste platta. Mm-hmm. Okej. Mm. Då är vi tillbaks med Klubb Goa Gubbar. Klubb Goa Gubbar. Okej. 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 Ja, nu kommer det som många har väntat på sen förra veckan, vet jag. Nästa avsnitt utav Klubb Goa Gubbar. Välkommen Harald. Okej. Okay. Hur är läget? Alldeles utmärkt. Okej. Okay. Och du? Okej. Okay. Okej. Okay. Nu har de tävlat tillsammans med varandra i grupp och var och en för sig. Okej. Okay. Okej. Okay. De har jobbat i restaurang och satt upp en show. Aha. Och här berättar de nu själva. Glenn Hussein. Nej, jag står med i garderoben och det är på alla nummerkud. Det är en jacka och sådär. Det var inga gäster, det var ingen bråta, men det var alldeles tomt. Jag fattade inte någonting. Jag tjötade, det var garderoben. Kom ingen människa. Stod bara med alla bräckor och skitlade jag. Karl-Einar Häckne. Jag satt upp en show, en trollerishow. Vi hade först ett kort nummer med skaldjur, men sen fanns det bara räkor och de är så kladdiga, så äckligt. Så jag tog pengar istället, men de blev kladdiga de med. Så jag betalade med dem, så blev det kladdiga. Brandeby, han blev om med en 500. Och Kim hade bara sådana här franska franc, så jag måste ju gå och växla på Forex. Men det får man inte, kan inte göra, för jag är inlåst. Så skulle gjort det alltså. Jag får trolla dem på Forex. Jag kan dyrka upp låset. Jag kan trolla upp låset. Fast det är mest Labero som har på något sånt. Eller ja, fast jag vet inte. Lasse Kroner. Vi har den också. Jag stod i köket och gjorde 80 väldigt goda mackor. Smaka på det. Skön eller? Några med räken, ost och skinka. Några med ost och skinka, fast med salami. Jag fattar inte något. Du får ihop så mycket grejer. Inga räkmackor för Karl-Einar. Han snod räkna. Vet du, vad är det med han? Sen var jag uppe och sjöng en låt av Crosby, Stills & Nash & Young. Fast utan Stills & Nash. Nej, utan Stills & Young. Niklas och Ter alltså. Nu blir jag snart upptröstad. Nu blir jag jävla macka. Jag fattar inte något. Klubb Goa Gubba. Okay. Lasse Brandeby. Nej, men jag stod i baren och blandade drinkar. Så tjötade med. Så det var folk som var inte människa där. Så tjötade med köttan istället. Så köttan, jag pratade med mig själv. Så, hej, det var himla med lite folk här var i denna bar. Man får dricka all sprit själv. Då blandar man groggan på detta viset. Man tar lite mjölk sådär. Jag brukar riva av ett mjölkpaket. Och så häller jag i lite gorgonzola, heter det ju inte. Det blir alldeles skarv, för det är ost. Men jag tar lite sprit, tar lite whisky och lite. Sån där angostura, sån där. Kim Källström. Jag var i restaurangen och serverade Lasses mackor då alltså. Det var länge sedan jag åt så goda mackor. Jag spelade ju Rennes i Frankrike och där har de bara baguetter med camembertost. Och jag gillar inte camembert. Smakar ammoniak. Och så har de skinka och fransk senap. Men den är så stark så du svider i munnen. Så var det inga gäster där. Men showen var bra. Per Oskarsson. Jag förstår inte ett dubba. Vad ska jag där göra? Soppteater, teatersport eller filmspel? Det har jag varit med förut. Men jag klädde av mig Hylands hörn en gång. Det kommer ni ihåg allihop. Jag fick inte göra det nu för att höra. Han blev förbannad. Bara, ta på det, sa jag. Och då jag tog på mig brallorna där. Så jag tänkte bara, fan, här har vi spelat
farfar i Nydal. Eller var morfar, jag kommer inte riktigt ihåg. Men jag vet inte, sen var jag med hemsmorna också och spelade Gusten. Eller om det var Sven som gjorde det, jag kommer inte ihåg. Jag ska rösta ut mig själv, jag kan inte vara kvar här på stället. Jag ska hålla på utan manus alltså. Nej, jag ska rösta ut mig själv. Stefan? Ja? Okej. Okay. Oj, vilket drama. Nu ska alltså en... Ja. Mycket spännande. Mm. Och nu ska en röstas bort. Okay. Och alla får då säga vem de vill skicka hem. Och den som får flest röster skickas alltså hem. Man får ta vagnen hem. Exakt. Okej. Okay. Okay. Får en 3 röster och en 4. Mm. Så är den som får 4 som blir utröstad. Okej. Okay. Fattar du? Ja, jag fattar. Okej. Okay. Då ska vi höra vad de tycker. Glenn Hussein. Nej, vet inte vad han är någonstans. Han snackar om Shakespeare och soppteater. Vad fan, det är inte det Shakespeare och soppteater är. Det är inte bara en lilla bättre han ägnar sig åt det då. Alltså min röst går till bära alltså själv. Karl-Einar Häckne. Nej, han vet ju inte vem han är. Han springer bara runt i kalsongerna och säger att han är farfar i Nudodalen. Vi vet ju Göteborg, vi är inte Nudodalen. Eller morfar i Nudodalen, jag vet inte. För att jag tycker om honom alltså. Jag ska ha absolut inget emot honom alltså. Jag gillar honom. Så jag röstar på Per. Alltså Oskarsson alltså då. Lasse Kronér. Han tjatar alla om manus och regi hela tiden. Jag har inte tid med sig. Hon käkar upp macka, kommer jag i kalsongerna. Vad är det med han? Lasse Brandeby. Nej, men han är ju en joker i leken alltså. Du menar att de ska komma in senare då? Eller så glömmer gubbe eller sånt där. Eller han kommer tillbaka så kan han komma tillbaka som han ångrar sig. Den är hylans hörna, vet du. Han som gjorde sig kalsongerna, fattat något. Det var himla ormoroll. Stod, vad har du på kalsongerna på dig? Ta av dig dem eller ta på dig byxorna. Eller vad gör vad som helst med stort det eller på? Kim Källström. Jag såg aldrig när han klädde av sig hylans hörna. Jag var inte född då. Och farfar eller morfar i Nudrollen kunde jag inte heller se, för då var alltid träning med Häcken på Fjärdingsplan på Hisingen. Men jag gick till Djurgården och sen till Rennes i Frankrike, så jag vet inte så mycket. Men jag röstar som alla andra. På Per Oskarsson då. Det får bli så, Per Oskarsson. Och här kommer hans berättelse. Ja, men det är inte mycket att säga om det där. Jag förstår inte. Jag kanske tog mig lite vatten i huvudet när jag gick med det. Jag menar, jag vill ha regi. Jag vill ha en regissör som Ingmar som säger så. Ställ det upp här, säg det. Och så ska man ha läst ett manus. Hemma, flytta omkring. Någon gubbe som håller på att trolla med räkor. En så står en garderob, en som tjatar och blandar dinkar. Tjatar har lärt mig så det är göteborgska. Så det var lika bra att jag fick ta vagnen hem. Men kanske kommer tillbaka, jag vet inte. Det känns bra så. Nu är det dags för en utav veckans höjdpunkter, nämligen vår dokusåpa Klubb Goa Gubbar. Välkommen hit Harald. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Du? Ja. I förra veckans avsnitt av Klubb Goa Gubbar så blev Per Oskarsson utröstad. Tyvärr, ja. Fick ta vagnen hem. Okej. Okay. Och nu ska vi då höra vad de andra tyckte. Okej. Okay. Okej. Okay. Glenn Hussein. Nej, Per Oskarsson är en god gubbe. Snart har fattat någon annan sån. Så brukar jag kalla sån. Jag vet inte, tjata. Men nu blir det fattat någon annan. Jag vet inte, jag kommer. Nej, det brukar jag säga något. Karl-Einar Häckner. Jag gillar Per alltså. Jag gillar honom. Han pratar bara om hemsborna. Och farfar och morfar i Nudodaler och grejer. Spring kring kalsongerna och lätt han prata om vad är manus? Vad är mitt manus? Vad är mitt manus? Jo, jag har inte sett någon manus. Finns ingen manus i det här. Finns ingen manus alls. Man bara får improvisera. Man får göra vad man vill. Fast man får ju uppgifter från Harald. Ibland kommer han hit. Harald och så säger han okej. Okay. Okej. Okay. Lasse Kronér. Jag fattar att den åt Per Oskarsson. God gubbe. Han åt upp alla mina mackor. Han har 80 sunken på sig. Sen var det bara 20 kvar. Han åt upp alla. Jag fattar att den har divit. Lasse Brandeby. Ja, men, Per Oskarsson är fantastisk. Det är ju en legend. Alltså, allt blundar som honom. Jag kommer ihåg när han klädde sig i Jylland. Jag kommer ihåg tidigare. Han spelade Julien sommarnatten 1961. Fantastiskt. Bra film. Han var jättebra grejer. Alltså. Men han skulle bara manus hela tiden. Jag fattar att det är Kuttan. Så jaha, Kuttan har aldrig haft manus. Varför ska han ha manus då när jag har haft manus? Jag brukar ta ett mjölkpaket och riva loss på detta viset. Jag har aldrig någon manus. Jag bara snackar så på det viset. På detta viset. Kim Källström. Och han var så gammal, Per Oskarsson. Han var mycket äldre än oss andra. Glenn är också äldre än vad jag är, men han var väldigt bra som backen. Hans son, Tobias Hussein, spelade med mig i Häcken. Och sen gick ju båda två till Djurgården, fast jag gick först. Sen kom han efter.
Sen gick jag till Ren och han spelade korgjord. Men jag såg aldrig farfar en Nudedal. Jag hade träning med Häcken då på fjärringsplan på Hisingen. Så jag tycker om Per, men jag röstade ut honom i alla fall. Så här tyckte Per Oskarsson själv. Ja, jag måste säga att det är no hard feeling som det heter på engelska. Jag är väldigt nöjd med blutröst. Alltså. Man måste ha regi. Alltså. Jag tyckte inte om att springa omkring där i kalsongerna och inte få gensvar för några saker när det gäller Nudedalen och Hemsöborna. Ingen som visste om det att jag har varit med i Hemsöborna. Eller det kanske var Sven, jag kommer inte så mycket av det. Men jag sprang omkring där och så nu skönt att ta på sig och ta vagnen hem. Eller ta vagnen till centralstationen, för jag bor ju uppe i Sköpteskara. Så jag tog vagnen dit i alla fall. Manus är viktigt alltså. Manus är viktigt. Manus och regi. Okej. Nu är alltså Per bortröstad. Okej. Okej. Då tar vi in en joker. Okej. Oj, okej. Ja. Han har varit partiledare. Och suttit i riksdagen. Jaha. Så han kommer säkert att kunna hålla ordning på de här gubbarna. Tror du det? Okej. Okej. Jag heter Alf Svensson. Jag är 62 år. Och jag är upprörd över den här typen av program som visas i tv. I alla möjliga kanaler. Big Brother. Paradise Hotel. Villa Medusa och Linda och Linda. Det är bra att det här bara är karar. Så man slipper se allt det här andra. Jag tror jag kan bidra med vanlig, hedlig kristen moral. För nu är det skönt att det äntligen kommer ett program utan såna här och Linda som inte drar sig för att kopulera och visa tuttarna. Det kommer vi inte att göra här i det här programmet. Tack och lov. Ingen och Linda med tuttar och kopulering och tecken som hoppar och bröst och häckar. Alf Svensson. Okej. Okay. Okej. Okay. Det här blir spännande. Okej. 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 I förra veckan så kom en ny joker in i klubb Goa gubbar. Just det. Okej. Okay. Förre KD-ledaren Alf Svensson. Just det. Och då lät det så här. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag är väldigt glad att detta är ett seriöst program med sunda kristna värderingar. Och inte som till exempel Big Brother. Där kom det in två nya skandal beauties i veckan. Jenny och Annika, herregud vad de håller på. En av dem har tydligen sagt att de kan tänka sig att kopulera inför kamerorna om det behövs för att vinna. Kanske i duschen eller under täcket, vad vet jag. Det har man ju sett för. Jag menar hur de springer omkring lättklädda och sedan kryper ner hos varandra. Och sen har det börjat att guppa i täckena upp och ner och tuttar och häcka. Jag är väldigt klar att detta inte är ett sånt program. Okej. Okej. Så här berättar de andra om förra veckan. Okej. Okej. Nej, så sätter man show här med Elvis. Men jag är ju Niklas och det. Jag är ju ganska stark i kroppen och sådär. Jona Garotsbacken som Elvis brukade gick lite spagat och var ingen publik så det kändes denna ogjort. Nej, jag hoppas att jag får kvar den. Jag hoppas att jag får kvar den. Ja, jag tycker att någon som röstar ljuset är ju han Alfred. Han bara snackar brubbel eller till en fattar inte någonting. Alltså, jag fattar inte vad det var för fel med Alf. Nej, men han bara pratade om Olinda. Olinda, eller Linda Olinda, eller vad de heter. Och så tuttar och rumper. Och folk som håller på och hånglar och tecken som guppar. Men det här är ju inte något sånt program. Jag förstod inte varför han höll på med det. Men jag satt upp en show. Poetry, slammet, eller jag bodde slammet, alltså jag läste dikter eller, om skaldjur och räkor och krabbor och humrar också, vad är det för krafter, eller de går ju på sidan, eller krabbor som gör det, ja jag vet inte först, men det gick jättebra, det var ingen publik, så, men jag hoppas att jag får vara kvar, för att det är synd att det inte är någon publik, eller jag.
här det känns som vi gamla goa gubbar och bildat en pakt. Alla mot all. Han bara tjatar om brudar hela tiden. De här nya Big Brothers. Jag fattade något. Och är det med han? När han är på tv. Jag gjorde mackor som vanligt. Jag har 80 väldigt goda mackor. Vad heter de? Några ost och skinka och tomat. Bara ost och tomat. Ost och skinka och paprika. Ost och skinka utan paprika. Sen sjöng han några låtar med Crosby, Stills & Nash utan Young. Eller Crosby, Stills & Nash och Young utan Nash. Nej, utan Stills och Young menar jag. Och är det med han? Nej, men jag bryr mig inte så mycket om Alf. Eller jag, Alf känns så. Det är bra precis. Men han får göra vad han vill. Men Kuttan blev väldigt upprörd. Han stod i båren hela kvällen. Det var väl därför han hade på att prata om tuttar och grejer, vet du. Men hela dagen får man inte hålla på sig. Han får ju ta vagnen hem, fattar han väl. Man får inte hålla på vissa tuffsinuffsingarna, det vet vi ju. Du vill inte handla på att köra om ju. Vi hade ju en damokastare en gång i tiden. Men de hade ju blivit annan innan den här tuffsinuffsingarna som synade. Någon gång kanske, men spelade himla stor. Men jag tycker det var dumt. Det tycker jag är jättekul. Men vi kan göra det. Jag har aldrig sett Big Brother och sånt. Jag spelar ju Ren i Frankrike. Så jag fattar aldrig vilka Alf pratar om. Och det är klart att vi kan ju prata om tjejer och så i omklädningsrummet ibland också. Det gjorde vi i Häcken. Och sen i Djurgården där jag spelade efter jag var i Häcken. Fast jag kommer från Partille. Men Alf han pratade ju bara om sånt. Det var ingen som ville höra honom snacka om moral och etik och tuttar och stjärtar och tecken som guppar. Så jag tror att jag röstar ut Alf. Jag röstar som de andra. Ja, det blev en kort stund för Alf i klubb Goa gubbar. Det blev det. Väldigt kort. Mm. Okej. Okay. Okay. Han röstades ut redan efter en vecka. Okej. Okay. Mm. Nytt för den här veckan, det är att det kommer in en rektor. Okej. Okay. Okej. Okay. Och här kommer hon. Okej. Okay. Okay. Lotta Engberg. Du vet väl jag är kär och galen och alltid god och glad. Okej, okay. Välkommen Lotta. Tack ska du ha för det. Okej. Okay. Nu ska du vara rektor här i klubb Goa gubbar också. Okej. Okay. Och nu ska jag vara rektor här i klubb Goa gubbar också. Och hjälpa till med sjungandet och showandet. Så det blir lite stil. Och hjälpa till med sjungandet och showandet. Ja, så det blir en liten stil, hoppas jag. Jättebra Lotta, vi är glada att just du kunde ställa upp som rektor här i klubb Goa gubbar. Det är nog ungefär precis vad det här programmet behöver, tror jag. Vi är verkligen glada att just jag är med. Just det. Harald, du vet vad blir veckans uppgift? Okay. Veckans uppgift blir att sätta upp en show med Melodifestivalslåtar. Veckans jättespännande. Vill att sätta upp en show. Tack, tack. Tack Lotta. Tack Lotta. Då ska vi gå vidare i programmet, Harald. Okay. Tack ska du ha Lotta. Okej. Okay. Då hörs vi nästa vecka. Då hörs vi nästa vecka. Okej, okej. Okej, snå inte mina repliker. Det är helt okej för mig så länge du och jag får vara tillsammans. Okej. Så länge du och jag får leva ihop. Okej, Lotta. Shum, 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 shum.